någonting i ett liksom, säg inget då. Men vad där har? Där. Men du går mot oss. Vet ni hur ni ska köra? Han har inget. När man är ute och åker med AIK och det är AIK och striden, så får man mat och sånt, så är man trevlig och snäll och säger tack för maten. Det behöver jag inte säga till dem. Det är AIK och striden hela tiden. Hoppas vi får fira året tillsammans. Ja. Jag kommer öppna åt er där nere så att ni får bollar och västar och kolor och vad ni behöver. Sen har jag lite grejer där ute om ni vill förlåna det också. Det är sommarlov alltså. Seriöst. Sven Gregg! You did it. I was running exactly on the place. I was like, no, I don't. It's too late. Oh, shit, vad snyggt! Bravo, Ricky! Det var inte schysst om jag skulle säga träningsläget typ. Ja, visst, ja visst. Jag är utflykt under det här. Det är som förmiddag, lite träning, åka och bada, eftermiddagen, grilla och skoj. Ska du vänta lite? Du vågar ju. Men tur att du tog med mig bästa för klappa. Men de har väl fickan? Nu! Take it in but don't look down. Var det jobbigt? Ja.
Säg något. Vad ska jag säga? Till kameran, vad som helst. Det. Edison, vad tror du om matchen idag? Jag tror att vi vinner. Ganska stort. Med typ 5-0. 5-0. Hur många mål är det? Ett. Bara passningen. 100 passningar. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Vad tror du om dagen, Axel? Kommer ni vinna? Men hur mycket? Kanske 10-11 mål. 10-0? 10-11 mål. I varje match? Nej, men jag tycker något sånt. Hur många mål kommer du göra? Tre. Hur många brytningar kommer du göra? Va? Hur många gånger kommer du ta bollen från motståndaren? Kanske 20. 20 gånger? Ja. Ja, men vi hoppas på det. 20 gånger av 25 jag har kunnat göra. Ja. Det låter bra. Så ni ska spela idag? Vad tror du det blir? Okay. This is alright. We don't have goalie there. Goalie, not yet. I want to. Yeah. I will ask him first. Okay. And then. Yeah, but that's good. Team. Yeah, that's good idea. The second half, on the first half, Samuel. Lara. And third match is. What is all it go? No. And in Lada the match. Inga problem att sova igår. Här, första natten tillsammans. Härligt. I City spelar ju Erik Lobe, Nico, Robin, Alexander, Albin, Edison och Elias. Han är på, va? I Gnashare, Oliver, Leon, Conor, Panda, Axel, Rico och Ali. Hem, Alex! Bra spelat! Ah, det är så bra. Bra spel, bra Erik! Bra spelat! Bra Erik! Bra! Snyggt AIK! Bra pass Erik! Snyggt! Bra Love! Kom igen, tillbaka! Hem nu! Kom igen, hela vägen Edison! Bra Erik! Bra! Ja. Hela vägen Robin, snyggt Robin. Bra Albin. Är det Erik? Bra Erik. Kom igen Erik. Oj, kom igen. Skjut. Bra Erik. Robin, backa då. Bra Eddie! Mycket bra! Bra Eddie! Kom igen Eddie! Hem! Bra Eddie! Bra Eddie! Bra Eddie! Bra Eddie!
Pass! Nej! Oj, oj, oj. Bra, Erik! Bra, Eddie! Kom igen nu! Kör Robin, kör Robin! Det är det! Kolla fram för mål, kolla fram för mål! Fram till Albin! Åh, oh, bra! Känns bra! Vi tar den. Åh! Oh! Nej! Det är bra! A-I-K! Fördela bollen, där ja! Gå, gå! Ta tillbaks den, Oliver! Här får ni hjälpa varandra! Kom Viktor! Bra spel! Bra Axel! Bra Samuel! Nu är det bara ge järnet. Ja! Oj! Ta dig själv! Så ja! Bra Elias! Är det någon som ser glad ut? Yay! Ingen ser glad ut. Vi ser lite glada upp. Kom igen grabbar. Har det här varit roligt? Ja! Ja, vad var roligast? Jag måste bada eller spela fotboll? Vi var inte i stora kanslier. Det får man säga ganska bra. Sen trodde jag att vi skulle vinna med 10-11-0. Det gjorde nästan mot Sävsjö 9-0. Sen hur många brytningar görs? Hey!